Du jävla flit i lilla hora. Fan är du? Vad gör du? Va? Jag sniperar. Vad gör du? Ja, ta det lugnt. Jag ska snipera ett motorn. Där borta. Jaha. Varför var min... Varför var... Har vi attackers? Ja, vad fan menar du så? Se till om vi ska baila ut helikoptern. Skjut sönder helikoptern. Eller bilen. Helikoptern. Så fan, vilken nice drive-by!